Hörrni, aldrig förut så har intresset för hälsosam mat varit så stort som nu. Samtidigt så är livsmedelsproduktionen en enorm klimatbo där uppemot hälften av den föda som produceras förstörs eller kastas. I Stockholm så arrangeras i veckan världskonferensen Eat Stockholm Food Forum där det övergripande målet är en livsmedelsproduktion som är bra för konsumenterna, för producenterna men kanske framförallt för vår planet. Välkomna hit säger jag till Gunilla Stordalen och till Charlotte Petrigonitska som är generaldirektör för SIDA. Om vi börjar Gunilla med dig eftersom du är initiativtagare till det här kongressen eller konferensen nu Eat Stockholm Food Forum. Vad fick dig engagera dig i just matfrågan? Det är ju liksom du startade med att säga att den maten vi spiser och hur den produceras är orsaken till någon av vår tids största hälsa- och miljöutfordringar. Matproduktionen är den viktigaste orsaken till klimatändringar sån sektorvis och det driver då tap av biologisk mångfald och av skogning och så vidare. Samtidigt så är usunt kosthåll har nog gått förbi röking som den viktigaste riskofaktorn för sjukdom i världen och usunt kosthåll är en viktig driver av den epidemin vi ser nu av fetma och kroniska livsstilssjukdomar. Och detta med att se detta här i sammanhang, se både att vi blir sjukare, planeten mår inte bra, vi vet att det kommer att vara 2 miljarder fler människor i löpet av knappt 4 i 10 år och vi måste öka produktionen samtidigt vi måste slänga mindre, så betyder det att vi är nödda till att finna dieter och kosthåll som är hälsosamma och hållbara för planeten. Det finns ju inga andra vägar givetvis, men var det ända sedan du var liten att du hade upprop i skolan när du var 8 år och sådär? Ja, det var faktiskt lite upprop i skolan och jag hade min första basar till intäkt för regnskogen då jag var 7 år och på lokalbutiken och jag fick väl in 100 kronor som jag fick en aktie i regnskogfondet, men jag förstod att vi gjorde en forskjell. Men nej, alltså jag har ju vuxit upp på bondelandet i utanför en liten by som heter Kongsberg och med väldigt engagerade föräldrar som tog oss med ut. Där var det inte sån ut på tur på söndagar, där var det ut på tur aldrig sur måndag, tisdag, onsdag. Så vi blev väldigt fort vant till att vara ute i naturen och väldigt glad i naturen, lärde om ekosystemen, hur viktigt det är för inte bara vår hälsa men för hela mänsklighetens existens. Så det har liksom kommit lite in med morsmjölken. Ja, men det förstår jag. Det är härligt att höra dig prata så passionerat om det här engagemanget. Charlotte, du är från SIDA. Kan du förklara lite för alla hur det hänger ihop det här med hur vi äter och hur maten produceras med planeten? Ja, men först och främst så om vi tittar på hur vi lever så har vi ett överflöd av mat och vi slänger väldigt mycket. Samtidigt så i en annan del av världen, söder om Sahara, så har vi folk som svälter fortfarande och särskilt barn som växer upp undernärda. Ungefär 1 miljard människor går samtidigt hungriga när vi har ett överflöd och blir sjuka av det. Och den utmaningen måste vi försöka se. Vi måste se sambanden, vi måste förstå vad det betyder att få mat på bordet till de knappa miljarden som inte har det idag. Och samtidigt veta om bara 35 år så är det liksom 2 miljarder till. Och då handlar det om små förändringar fast på flera ställen. I det jordbruk som vi arbetar med som ska ge fattiga mat på bordet, då handlar det väldigt mycket om att få ut mer av jordbruket. Få bättre utsäden, få mer effektiv produktion utav mat. Men också från början, om det går, energieffektiv. Alltså med nya gröna lösningar. Mm. Så att vi inte tar de klimatproblem som en annan del av världen, vår del av världen, har skapat med oss in i den här utmaningen av att mätta så oerhört många fler magar. Mm. Och samtidigt så är det ju så att den produktion som vi har i vår del av världen är ju den som också kräver så mycket energi av oss och så slänger vi så mycket mat. Va? Så att någonstans är det ju att försöka få sambanden för dig och mig och Gunilla att förstå det här och att se hur vi kan engagera oss på olika sätt. Och biståndet gör ju jättestor nytta. Men vi som individer, med den kunskap som bland annat EAT kan ge, så kan vi faktiskt bli tydligare konsumenter till exempel. Så att vi försöker få det här att hänga ihop och vi arbetar ju väldigt mycket i de länder där det inte är överflöd. Mm.
Alla insatser räknas givetvis. Vi var inne på det, hur man själv kan hjälpa till att bidra till en bättre värld. Gunilla, hur ser du på det? Det är inte hopplöst, det är långt ifrån hopplöst. Nej, och det är ju, alltså, hvis man ser liksom i ett klimakontext, så är kanske det viktigaste vi kan göra som enkelpersoner är ju att välja bevisst i förhåll till vad vi spiser. Och det tror jag folk liksom inte är klar över. I Norge så är nå kött inntaket vårt, altså hvor mye kjøtt vi spiser, er i ferd med å bli en større klimabov enn bilkjøringen vår. Og det sier noe om hvor viktig akkurat det vi spiser er. Men det ligger litt efter i Norge. Vi er bedre enn i Sverige. Nei, ikke si det. Altså, Sverige er langt foran. Det er derfor vi gjør det her i Sverige også, vet du. Altså, vi kommer over og ser på søta bror og ser hva dere gjør. Ja. Men i hvert fall, det er noen enkle ting man kan gjøre som enkeltpersoner. Og det er liksom, den glade nyheten her er jo at det som er bra for klima og for miljøet, og for dyrene og for de som produserer maten, ofte er det som er best for helsa også. Så det er så mange vinn-vinn-effekter. Og veldig enkelt, selv om det er mye kunnskap som vi fortsatt ikke har, og som IT forsøker å lyfte fram og se på, så er det noen enkle tommelfingerregler som vi kan følge, og det er å redusere særlig rødt og bearbeidet kjøtt, altså prosesseret kjøtt, spise lengre ned i næringskjeden, altså mer plantebasert vegetarisk kost med særlig frukt og grønnsaker, og spise mindre altså prosesseret mat, veldig prosesseret mat som fast food. Og det er en investering i egen helse, det er en investering i miljøet, det er noe som er bedre på alle måter. Mm. Og just en investering i miljøet er så viktig, for når man tittar på hvorfor det inte finns mat på bordet för många fattiga, så beror det i all större utsträckning på det som är naturrelaterade katastrofer. Torka, översvämningar och så vidare. Och de ökar. Och som om det inte vore nog så har vi dessutom krig och konflikt som också gör det osäkert att få mat. Men det är just IT, det som gör att vi, alltså Sida stödjer inte IT ekonomiskt, men vi arbetar gärna sida vid sida. Därför att vi ser att vi behöver så mycket kunskap genom forskning om hur ska vi sätta in åtgärderna så att när vi förstår att de har samband, ja, men vad är det då vi behöver göra? Och då kan man ju tycka att det är långsökt kanske att vi ska ändra oss här för att ett barn under 5 år i Zambia ska få mat på bordet. Men det hänger faktiskt ihop. För ju mindre vi kan få naturen att förstöra de här förutsättningarna, ju bättre. Och därför så tror vi att den här folkbildningen och forskningen som både IT och vi andra som arbetar med utveckling behöver göra mer av. Vi måste nå ut med den. Mm. Men är det det som är liksom det primära uppgiften för IT, tycker du också, Gunilla, att man påvisar det här sammanhanget, att man verkligen får folk att förstå hur det hänger ihop, som Charlotte beskriver här? Ja, Charlotte har helt rätt. Det är primärsyftet är att öka kunskapen om sammanhangene, för det är väldigt många vinn-vinn, men det kommer också att vara någon trade-off. Det är inte alltid att hälsa och klimat och miljö går hand i hand när det gäller mat, men väldigt ofta. Men mer kunskap, det är liksom det första och det är där det startar. Men så är det som Charlotte också snackar om och har gjort väldigt mycket imponerande på, det är hur får vi kunskapen ut i praxis. Och idag så är det tyvärr så att vi som enkelindivider, det är inte alltid vi har reella valg. Ofta så är den mest hälsosamma, den mest hållbara maten, den är enten för dyr, du får inte tag i den på butiken, och vi måste tillrättelägga hela systemet. Vi måste sänka hindren där liksom. Nettopp, och vi måste jobba med politikerna för att få de rätta typen incitamenten för att de enkla och lätta valgene också ska det vara de mest hälsosamma och hållbara. Så detta här är näringslivet, politikerna, forskerne selvfølgelig, sivilsamhället, jätteviktig. Men vi trenger å jobbe på tvers av sektorer, på tvers av discipliner, og faktisk få en matrevolusjon. Mm. Vilket vi hoppas på. Konferensen börjar på måndag. Stort tack för att ni kom. Gunilla, jag måste bara sluta med att säga att du ser helt fantastiskt ut. Du har ju varit öppen med din sjukdom. Jag vet att du går igenom behandling och du ser helt otroligt stark ut. Stort lycka till med det i framtiden. Och jobba inte för mycket nu. Nej. Vi andra får rädda planeten. Ja. Och ni är jättetack tack så mycket för att du fick komma. Tack.